Nokia är verkligen tillbaka. Nu får den sin första utmärkelse från oss och det är tack vare den här. Detta är Nokia 7 Plus som kombinerar Android One med grym hårdvara. Tjena, Joel Oskarsson, chefredaktör på surfa.se här. Och detta är inte en full recension, för du kan läsa den fulla recensionen på just surfa.se. Länk finns i beskrivningen här om du tittar på YouTube. Anledningen är att jag gör den här videon med fokus på två saker, Android One och Snapdragon 660. Det är nämligen två stora delar av vad som gör Nokia 7 Plus till en grymt bra smartphone. Och också vad som kan göra många andra smartphones i Android-branschen riktigt bra. Android One är ett program från Google som Google själva beskriver med frasen "This is Android, pure and simple." Precis som frasen säger så är Android One just Android. Det är rent och det är enkelt. I praktiken betyder det att mobiler som är med i Android One-programmet använder den senaste versionen av Android som kommer direkt från Google. Den har inga underliga anpassningar eller förändringar, men inte heller en drös extra funktioner och speciella lösningar. Android One är mjukvara som är enkel för användaren, men faktiskt också för tillverkaren. För en av de stora fördelarna med Android One är nämligen att den rena mjukvaran gör det enkelt för tillverkare att släppa snabba uppdateringar till användare och deras telefoner. Och det betyder att nya versioner av Android och även nya säkerhetsuppdateringar kan släppas betydligt tidigare än på telefoner som är hårt anpassade. Nackdelen med Android One är att tillverkare inte har möjlighet att lägga till funktioner som faktiskt skulle kunna vara användbara för konsumenter. Användare får helt enkelt nöja sig med de funktionerna som redan är inbyggda i Android. Tillverkare kan installera typ supportappar och anpassa andra appar såsom kameraappen, men de kan inte ändra hur operativsystemet fungerar. Och det betyder att operativsystemet fungerar precis så som Google har tänkt, men också att Android One-mobiler kanske saknar vissa mer avancerade funktioner. Android One har tidigare varit ett program främst ämnat för ganska billiga mobiler, men Nokia 7 Plus är egentligen den första mobilen som sträcker sig utanför det här lägsta prissegmentet, men samtidigt behåller då fördelarna med Android One. Nokia har dock redan haft ganska ren mjukvara och bra garantier för säkerhetsuppdateringar i sina äldre mobiler, så för Nokia och för just Nokia-kunder så gör därför egentligen Android One ingen större skillnad, åtminstone inte i praktiken. Den stora nyheten här är egentligen att det finns ett enkelt namn som företag såsom Nokia kan använda för att berätta vad som är så bra med just deras mjukvara. För även i praktiken så är Android One något väldigt positivt för konsumenter. Åtminstone på Nokia 7 Plus så levererar nämligen Android One en enkel och pålitlig användarupplevelse som få konkurrenter kan erbjuda. Samtidigt så inkluderar den ett starkt löfte om att det inte kommer att förändras och att mjukvaran kommer att uppdateras i minst 3 år framöver. Och det skapar ett praktiskt värde för dig som konsument och det är därmed en stor och stark styrka för Nokia 7 Plus. Det kan också bli en stor och stark styrka för fler telefoner från andra tillverkare som börjar använda Android One. Okej, så mjukvaran är bra, men hur är hårdvaran då? Jag kommer inte gå in på detaljer kring design, bildskärm, kamera, portar och så vidare i just den här videon. Istället vill jag fokusera på främst en sak, Snapdragon 660. Det kanske inte låter så jätteroligt, men det är faktiskt något av det mest intressanta som har hänt med processorer på ett bra tag. Och anledningen är att Snapdragon 660 troligen är ett av de största stegen framåt för processorchipset i mellanklassen på många år. Varför då? Jo, den mest uppenbara anledningen är prestanda, för Snapdragon 660 kommer utrustad med 8 Qualcomm-designade CPU-kärnor som är klockade till 2,2 GHz samt en Adreno 512-grafikenhet. Tillsammans så erbjuder de här en praktisk prestanda i många applikationer som bara ligger ett par procent under vad vi såg från Qualcomms mest kraftfulla chipset för bara 1 år sedan. Och det är ett gigantiskt steg framåt för mobiler i mellanklassen. Om vi ska gå in på detaljerna så är det ett faktum att 660 inte har tagit ett lika stort steg framåt på grafiksidan som har gjorts på CPU-sidan. Men bara jämförs med telefoner såsom Motorola Moto X4 som lanserades med ett Snapdragon 630-chipset för ett drygt halvår sedan så ligger Nokia 7 Plus långt före. Det är alltså två telefoner som lanserades med samma pris men bara ett drygt halvår mellan varandra. Och den prestanda som Snapdragon 660 kan erbjuda betyder i praktiken att mellanklassen nu närmar sig de dyraste mobilerna på ännu ett plan, prestanda. Och det vore givetvis underligt om dagens dyraste mobiler inte hade högre prestanda, så är det givetvis fortfarande, särskilt då på grafiksidan som sagt.
Men skillnaden har precis blivit ännu mindre och nu pratar jag inte om telefoner som kostar under 6000 eller till och med under 5000 kronor. Nokia 7 Plus lanseras med ett pris under 4000 kronor. Utöver prestanda så har dock Snapdragon 660 en annan stor fördel, samma fördel som Snapdragon 630 hade innan dess. Qualcomm har nämligen jobbat hårt med att förbättra sitt nya chipsets energieffektivitet. Så Snapdragon 660 är kort sagt ett mycket mer effektivt chipset än vad som fanns i flaggskeppsmobiler för ett år sedan men även idag. Och det bevisas av Nokia 7 Plus som visserligen har ett riktigt stort batteri på 3800 mAh men som har bättre batteritid än så gott som alla konkurrenter, även i högre prisklasser. Även dubbelt så dyra mobiltelefoner med samma skärmupplösning och större batterier såsom Huawei P20 Pro har märkbart sämre batteritid än Nokia 7 Plus. Med Nokias nya mobil så kan så gott som alla vanliga konsumenter förvänta sig en batteritid på 2 hela dagar. Även vid mycket hård användning är den svår att få ner under 40 batteriprocent på en dag. Det är givetvis mycket mer än bara en telefons chipset som avgör hur energisnål den är, men det är uppenbart att Snapdragon 660 inte bara erbjuder mycket högre prestanda utan också imponerande effektivitet. Om ni inte redan märks så är vi riktigt imponerade av vad Snapdragon 660 kan göra för mellanklassmobiler och för Nokia 7 Plus i detta fallet. Det ska bli riktigt roligt att se fler mobiler med Snapdragon 660 men också med Android One. Om du vill läsa vårt fulla test av Nokia 7 Plus så hittar du den i beskrivningen här nedanför. Och den har ju faktiskt fått en fin utmärkelse från oss, så gå gärna in där och läs mer om den. Som vanligt så tackar jag för att du tittade, klicka på gilla-knappen och prenumerera om du tyckte att detta var bra och vill se mer mobilrelaterade videos, så ses vi snart igen. Hejdå! Okej, till mitt försvar så var jag en gnutta småsjuk under inspelningen, men ja. Okej, så mjukvaran är bra, men hur är Okej, så mjukvaran är Okej, så mjukvaran är Okej, så mjuk... Okej, så mjuk... Okej, så...